I detta avsnitt kommer jag att prata om tangentbord, mus och touchpad. Informationen i videon är en generalisering och är en förenklad beskrivning om hur det fungerar. Musen. Musen har oftast 2 knappar och ett scrollhjul. Vi har vänster musknapp som vi använder bland annat till att klicka, dubbelklicka och markera text. Höger musknapp använder vi för att få fram snabbmenyer. Scrollhjulet använder vi bland annat för att scrolla i ordbehandlaren eller i webbläsaren. Touchpaden. Touchpaden fungerar som en mus. Det jag kommer beskriva nu kan skilja sig från din dator, men det är mest troligt att det kommer att fungera. Vi klickar genom att snabbt röra touchpaden med fingertoppen. Tänk dig att du knackar på en dörr, fast inte hårt och med fingertoppen bara. När vi ska dubbelklicka med touchpaden är det samma som när vi klickar, fast 2 gånger. Här är det viktigt att träffa samma punkt på touchpaden båda gångerna, annars kan det bli fel. Vi får inte röra fingret i sidleds eller fram och tillbaka medan vi dubbelklickar. För att scrolla med en touchpad använder du 2 fingrar. Du kan inte hålla ihop fingrarna, utan du måste hålla isär dem. Med ungefär samma avstånd som en penna är tjock. Sätt ner dem på touchpaden bestämt, men var lätt på handen. Dra dina 2 fingrar upp och ner på touchpaden så kommer du att scrolla. För att högerklicka med en touchpad så håller du isär fingrarna, precis som du gör när du scrollar, och sen klickar du på touchpaden. Det är viktigt att du träffar touchpaden samtidigt med båda fingrarna. När du gör det kommer du att få upp en snabbmeny. Tangentbordet. Varje knapp på tangentbordet kallas för tangent. Tangentbordet använder vi för att skriva text eller berätta för datorn vad vi vill att den ska göra. Denna bild visar en vanlig tangentbordslayout för laptops. Tangentbordet till stationära datorer har oftast ett numeriskt tangentbord. Där kan vi bland annat skriva siffror. Här har vi alla bokstäver i det svenska alfabetet. Här uppe har vi alla siffror. När vi skriver en text så använder vi tangenten som heter mellanslag. Då får vi ett mellanrum mellan varje ord. Vi skriver klart ett ord, trycker på mellanslag bara en gång och sen skriver vi nästa ord. Vi använder aldrig flera mellanslag. När vi har skrivit klart ett stycke trycker vi på tangenten som heter Enter. Detta så att vi får en ny rad när vi skriver och texten blir luftigare och lättare att läsa. Ibland kan vi använda Enter för att bekräfta en dialogruta. Jag kommer prata mer om det i ett annat avsnitt. När vi trycker på en tangent ska vi oftast inte hålla in den, utan bara klicka på den. Om vi håller in en tangent, till exempel F, så kommer datorn att repetera den bokstaven. Detta är extra viktigt när vi skriver lösenord. Det finns en tangent som heter Shift. Shift betyder att byta, förändra något. Till exempel när vi skiftar bilens däck. När vi skriver på tangentbordet får vi små bokstäver. För att få stora bokstäver behöver vi hålla in Shift-tangenten. Håll in Shift, tryck på bokstaven som vi vill ha stor och släpp Shift. Detta gör vi med första bokstaven i varje mening och första bokstaven i alla namn vi skriver.
Det finns en tangent som heter Caps Lock, men den ska vi nästan aldrig använda. Den gör att vi bara skriver stora bokstäver. Om man skriver en text med stora bokstäver verkar det som att man skriker. Här har vi tangenten för siffran 2. Den har även ett citattecken och ett snabel-A. Om man bara trycker på den tangenten så kommer siffran 2 upp på skärmen. Samma sak med alla andra siffror här uppe. När vi håller in Shift kommer vi att få tecknet som finns längst upp till vänster på tangenten. Det är samma för alla andra tangenter som har en symbol där. Till exempel utropstecken och frågetecken. Här har vi tangenten för att sätta en punkt i slutet av en mening. Till vänster om den har vi ett kommatecken. Vi skriver alltid punkt och kommatecken tillsammans med ordet före. Efter punkt och kommatecken har vi alltid ett mellanslag innan vi börjat skriva nästa ord. Alt-GR står för engelskans Alternative Graphic. Alternativ grafik på svenska. När vi håller in den och trycker på tangenten så kommer vi att få upp symbolen som är längst ner till höger på tangenten. Alt-GR kommer inte fungera med alla tangenter eftersom att alla tangenter inte har en symbol längst ner till höger. Vi använder Alt-GR för att få fram ett snabel-A. Håll ner Alt-GR, tryck på 2, släpp Alt-GR. Snabel-A används alltid i e-postadresser. Vi kommer prata mer om det i ett annat avsnitt. Tab-tangenten. Tab används till exempel när vi vill göra listor. Om vi skriver ett recept i en ordbehandlare så kan det se ut så här utan tab. Med tab ser det ut så här. Det är lite mer lättläst och ser lite snyggare ut, tycker jag i alla fall. Tab kan vi även använda när vi vill hoppa mellan olika alternativ i en dialogruta. Tack för att du tittar på denna video. Glöm inte att klicka på prenumerera. Ha en fortsatt fantastisk dag. Vi ses i nästa video.